Hej, välkomna till Paper Mario The Thousand Year Door! I framsatt så fick vi en ny partner som heter Madame Flurry. Och ja, hon kan ju helt enkelt använda vindkrafter och så. Om man håller inne X tror jag det var, va? Precis. Så idag ska vi faktiskt gå hit då till The Great Tree. Och försöka hitta Secret Exiten, eller nej, Secret Entrancen är det ju. Frågan är då vad det är man ska... För de sa ju typ att man skulle blåsa bort någonting med hjälp av Flurry. Det var väl det han sa, Punior och här nere. Men kan det vara här uppe? Det är ju... Åh! Kolla, kolla! Secret entrance! Whoa, whoa, whoa! That's the secret entrance! We can finally get inside! Here I go! Ja, det var ju väldigt flashy där liksom, men ja. Aren't punies just the most precious little things? Jo då. Mario, I feel I must ask. Did you know that I used to be a rather famous actress? I was a diver off the stage. I was known as Madame Flurry the world over. But the filthy air outside the spotlight repelled me, so I came to the woods. Uh-huh. And soon enough, I glimpsed the beauty of these punies and their pure little hearts. It reminded me of my own innocence as an actress, and that made me realize. I shall ever love the stage. I must feel the spotlight shine on me again. I must! As you can see, these dear little punies helped me find my true self. That's why I must help them however I can before I go on my own adventures. Okay. Mario, can you hear me? Vem är det? Oh, han öppnar upp åt oss. Check it out. I was able to open it from the inside. Come on, over here. Nice. Time has come for me to repay my debt to the punies. Come along, Mario. Yes, så då går vi väl in då. Vad har du att säga? Hurry up, go inside. All right, då går vi in i The Great Tree. Så ska vi se vad vi kan hitta här inne. Jag tror att det är här alla punies bor, om jag inte minns fel. Vi kan få lite coins. Och om ni märker att jag har lite mindre coins nu än vad jag hade i förra avsnittet, så är det typ för att jag behöver battle lite fiender emellan här. Men, ja. Weird. Normally everyone's right here. What's the hey? Hey, Elder! Everybody, come out! Hello! Ja, vad är alla egentligen? Nu är det öppet där också. Det är ju bra. Oh, shit, det är X-Nots! Inte bra, inte bra. Aj. Wow, who are you guys? How'd you get in here? Ja, så vi gick in genom secret entrancen. Whoa, dude, isn't he that Mario guy? What? He is? We'd better get him then. But dude, Lord Crumb told us to tell him immediately if we found Mario, remember? You idiot, use your head. If we capture him, we'll get all the credit, man. Duh. Oh yeah, right on. Let's rock this chump. 1, 2, 3, break! Alright, då ska vi battle lite X-Nots här nu då förmodligen. Vi ska se, can't play this fight. Alright. Jag tycker vi gör så här. Vi byter till Gumbella nu. Tactics Swap Partner Gumbella. Så vi kan tätla de här då. Så ska vi se vad de har att göra. X-Nart heter de. Intressant, intressant. Vad kan vi få reda på om dem då? That's an X-Nart. Says here it's classified as an enemy combatant. That description stinks. You think it means they're just low-level foot soldiers? Max HP is 4, attack is 3 and defense is 0. Wow, attack 3, det är mycket alltså, det är mycket. They drink these potions that make them all big and burly, then they attack. One's easy, but if there's two or more, better watch out. Use special moves and items. Oh shit. Oh, den där var svår alltså. Vi ska se nu, kom igen. Och så tog han Gumbella där, det var inte så himla smart, eller det var inte så bra, men ja. Vi ska se, de har ju noll defense, så jag menar, vi borde ju typ kunna... Just det, ja, det var någon som skrev i förra videon tror jag, eller om det var förra, att man borde använda de här när man kan. Just nu känner jag dock att det kanske är lite onödigt, för jag menar, vi har ju, det känns som att det är två ganska lätta fiender. Så det räcker väl med en powerbounce på den här snubben. Ska vi se om vi kan få lite hits. Kan vi få lite fler? Nej, jag kunde inte det, ja. Vi fick honom i alla fall, så nu är det bara en kvar. Det borde räcka med en headbonk, så borde den här X-maten dö också. Yes, precis. Så. Det var inte så svårt. Ja, då fick vi 6 star points. 27 har vi nu. Det är helt okej. Vi ska se nu. Crud that stung man!
Dude, maybe reporting back to Lord Crump isn't such a bad idea after all. Nej, det kanske ni borde gjort från början. Ja. Nu sticker de och reportar då alltså. Pretty slick work handling those guys, Mario. Seriously, way to go. But the question remains, where did everybody go? What could possibly make everyone leave? Wow, vad var det där? Är det en snubbe där? Tjena. Finally somebody shows up. What are you doing hiding back there? Come out for Pete's sake. I found us a powerful ally. Ja, Mario. He's huge. Ja, han är stor. Are you sure your huge mustachioed man won't try to eat us? Hey, who's that? Who else is back there? Är du, och det är många här ju. He's massive, I don't like him. He'll crush us danger. Nice stash, it scares me so early. Okay. Now, don't worry everyone. This is Mario and he's our friend. He's here to help. All those bad guys? Mario'll stomp every one of them, just like those last goons. Ja, precis. Det får vi hoppas. Is this it? There are so few. Well, we have to make do. Let us formally introduce Mario. Wait! Whoa, how do we really know this burly fellow is our ally? He might be one of them. Alltså nej, det är jag faktiskt inte. Puniper, what are you saying? He's not one of them. Listen, we can all fight alongside Mario and chase those goons out of here. We can take back our tree. We can take back our homes. Ha, big bad Punio, listen to yourself. Trying to sound all important like. You have no idea the kind of troubles we've been through while you were gone. Okay. What? What are you talking about, Puniper? Ja, vad är det för trouble egentligen? Vänta, vad fan? Varför är han den enda med grön sån här grej? Jag vet inte. And why are there so few of you here anyway? What happened to everyone? Well, they've been captured by those goons. The elder, everybody, including your sister. Oh shit. What? Petuni? Tell me it isn't so. Oh, it's so, all right. She was taking off somewhere with the rest of them. They said it was because we wouldn't tell them where to find some crystal thing. We told them we'd never heard of it. Oh, pure Petuni. Well, that absolutely tears it. We've all got to go look for them right now, right away. What are you saying, Punio? We can't do anything to those giant goons. Besides, they aren't alone. The cursed Jabby tribe is in league with them. They're hoping to make this tree their own once we've all been driven from it. This is it for us, the end, and adding this hairy old man to our ranks won't help a bit. How can you say that? You can't know that. We have to try, don't you see? Think about it. If we all get together, we can take care of any stupid jabbies. So, who's with me, huh? Come on, everybody. Let's pool our strength. Ha, Punio. You'll have to convince me, because I think you're nuts. What's that supposed to mean? Tell you what, you and Mr. Mustache there can get the revolution started. You can free our friends who got locked up somewhere in the tree. Then I'll join your little crusade. Ha! Like that'll ever happen, please. Fine, we'll show you. Right, Mario, right? Come on, follow me to glory. Let's go help them. Ja, det får vi väl göra. I say again, ha! By all means, help our friends. Or are you quitting now? Telling me there's no hope? That it's impossible? Det är absolut inte impossible, så mycket kan jag säga. Jag tycker vi switchar tillbaka till Flurry. För hon är väl lite bättre kanske än Gumbella. Eller nej, inte egentligen förresten. För vi har ju dock typ så här uppgraderat Gumbella. Men det är väl henne man ska köra med nu, tänker jag. Nu ska vi se. Är det värt att... Jag tror det är värt. Varför de här har inte så mycket HP? Eller ja, det har de. Men alltså, det är värt att byta eller att heala ändå, tycker jag. Men alltså, varför... Ja, de steppar ju upp priset hela tiden, verkar som. Det är ju lite dumt. Men jag antar att vi får mer och mer pengar också. Så det är väl inte så farligt, liksom. Här är det låst. Och vi kan ju gå in här, eller? Ja, precis. Okej. Så vi måste rädda alla punis då. Det kanske är lite svårt, jag vet inte. Men vi får väl leta och se om vi kan hitta dem. Punios syster blev tagen också, så det är lite synd. Vad är detta? Kan man göra något? 10 står det där ju. 9. 9, ja. Okej. Åh, vi måste vara 10 stycken på den, eller? Tror jag.
Det verkar lite som det, men jag vet inte hur man ska göra det. Vänta, vad är det här? It looks like something fits here. Oh, fits here. Vi måste nog hitta någonting då som vi ska lägga där, verkar som. Men då får vi väl gå vidare till höger. Så får vi se vart vi kommer. Men nu när jag spelar in denna videon så har faktiskt Paper Mario The Origami King kommit. Men vänta, vad är det här? Power Punch. Boost your partner's attack power by adding buffness. Den är nog bra, men jag tror inte jag kommer equipa den. Eller vänta, fick vi inte mer BP nu förresten? Eller har jag använt det? Badges? Nej, det har jag inte. Jag har 3 BP kvar som jag kan använda. Vi ska se, vilken var det vi fick nu då? Vi fick ju... vad är den? Har jag inte den här? Vad var det för item? Ah, det var nog en... det var nog en sån här va? Ja, power punch, där är den, okej. Men vi har ju 3 BP vi kan använda här. Vad ska vi ta då? Quake hammer kanske? Vad gör den? Den slide... Ah, okej, alla ground enemies. Jo, men den är väl rätt bra, men denna kanske är ännu bättre. Decrease damage by 1. Ja, den är bättre. Sen har vi en till, då kan vi ta... då tar vi ju... Okej, jag tror vi tar Power Rush P. Vänta, har jag inte en bättre? Jag har Mega Rush P, den är ännu bättre, men... Vi kör Last Stand P då. Då kommer vi ta lite mindre damage ibland, men wow, en X-Not. Okej, så, nice. Då ska vi se. Då ska vi besegra de här. Wow! Vad är det där för snubbe egentligen? Det är ju en bra fråga. Vi ska se om vi gör så här. Vi switchar till Gumbella. Och så gör vi en Tattle. På Jux. Okej, intressant namn. Vi ska se. Vad kan du berätta om Jux egentligen? That's a Jux. Say here, says here it's a creature created in the X-Nauts labs. Max HP is 3, attack is 2 and defense is 0. According to this, attacks and items won't affect it if it has a mini-yux around it. So, if any mini-yux appear, take those out first. Duh. Okej. Okay. Shit, vad det åker nu. Okej. Okay. Jag lyckas blocka den faktiskt. Då tog vi 2 HP mindre. Så det är nice. Och samma där då alltså. Oh nej, nu är det mini-yux där ju. Eller vad det nu ska vara. Ja, då måste vi ta ut den först. Men frågan är om vi inte ska ta ut denna först. Nej. Nej, jag tycker vi gör så här. Vi tar den. Så. Nu borde den väl dö, eller? Yes. Och nu då kan vi ju finisha Jux helt. Det borde man ju kunna, så precis. Så nu kan vi ta den här snubben då. Vi ska bara blocka. Eller ska vi göra en... Nej, jag försökte göra en counterattack, men det gick inte. Ja, vi gör en normal jump så borde han dö. Så, ja, precis. Och så får vi väl då, ja, 6 star points. Så, Men vi kanske ska använda våra star powers något, tänker jag. För jag menar, ja, det kan vara bra att göra liksom. Jag vet inte vad vi skulle använda dock. Men ja, om vi möter många fiender någon gång så kan vi använda den där ground-grejen. Men är det något vi ska göra här, eller? Jag tror egentligen inte det. Nej, det verkar inte finnas så mycket. Vi kan väl kolla de här, antar jag, men... Nej, de verkar inte ge så mycket. Vi går vidare. Så ska vi se om vi kan hitta någon... Något item som vi kan lägga där i den där... ja, vad det nu var för någonting. Wow! Okej, okay. Det där var intressant. Nu ska vi se. Ska vi ta och... För nu, ja, nu är det ju ganska många fiender liksom. Så om vi tar Earth Tremor nu. Vilken var denna? Press A with perfect timing. Ja, just det, ja, denna Guitar Hero. Nej, men man ska ju bara tajma. Det är inte så svårt, tycker inte jag i alla fall. Det blir dock lite svårt sen. Men fortfarande liksom, ja, ganska chill. Jag menar, det är ju, ja, det är timing. Ja, nu börjar det bli lite... Oj. Excellent, så ja. Nu ska vi se. Det går inte att få bättre än så här, så de borde ju dö nu liksom. Det kan vi tycka, ja, 6 HP. Det är en väldigt bra attack faktiskt, det är det. Och så får vi 9 star points, tror jag, va? Yes, precis, så. Då har vi 42, va? Ja, det har vi. Det är ju gött ändå. Då ska vi se. Vi kan ju gå in i ännu ett rör här nu då, eller en stock kanske. Oh, här är en X-Nart. Okej. Då ska vi se vad han har att säga. Man, this is brutal. How much longer till we find that stupid crystal star? Not even those puny punies we captured know anything about it. And they live here. After all this pointless searching, I'm thinking we're looking in the wrong place. Kanske. Wow, vem är det där? Ouch. Oh, jag tror jag vet vem det är. Det är den där musen såg det ut som. Fast det var en silhuett typ. Oh, kolla här ju. Här är ju någon som är fångad. Elder! Ja, det är Eldern, okej. Punio, is that you? You're looking well. Why are you so calm, Elder? You're trapped, and this is our daring rescue of you.
Oh, are rescuing, is it? Well, thanks, I suppose. Those are quite exciting. But I think you ought to help the other punies before you rescue me. Mm-hmm. Where are the others? Let me think. Big brother, where was I? Yeah, oh, yes, right, your question. The rest of the punies. Unfortunately, are locked away in the other cell. I don't mind telling you. Those uncouth, vile goons just have no consideration whatsoever for the elderly. None, none, I tell you. Honestly, I have to ask. What's a puny like me supposed to do in a situation like this? I ask you. Please, I want to know. But anyway, Punio, listen. Yes, listen to your elder. Så länge ska jag på. I have something to say. Vital to you. Listen up. Is that my Punio? Let me think. Where was I? Ah, yes. Okej, det är bara loopas, tror jag. Is that my Punio? Det var Big Brother, eller vad sa de? Wow, kolla vad många det var här då. Petuni, thank heavens. You're here, you're safe. I knew you'd come for me, Punio. I just knew it. Of course I would, dear sister. And I've brought us a mighty ally. Look at him. We're going to get you all out of there right away, I swear. You just hold tight a second. Okay. Nice. Mario, listen. We got to find the cell key or we're going nowhere. Ja, det är typ sant. Men kan vi inte typ liksom gå in här? Jo, det kan vi ju. Vad säger du? Harumph, who goes locking up an old woman in a place like this? Ja, det kan man undra. Vi kan gå in här, men alltså, ja, det hjälper ju inte egentligen. Så det är väl ingen idé liksom. Om vi går in här då, kan man göra någonting här inne? Vi kan gå runt här, men det verkar inte finnas så mycket. Utan det är väl mest, ja, man kan ju vara här liksom, men det gör ingenting. Big Brother, you came! Ja, vi är här. Men ja, vi måste hitta en nyckel nu då alltså. Eller egentligen är det väl två nycklar. Wow, vad är det här egentligen? Där är hon ju. Oh well, isn't this a treat? We must stop meeting like this, don't you think? Hey, stop right there, Missy! You're that thieving girl we saw before. What are you doing here? Well, anyway, I heard there were nice badges to be found here, so I came looking. One problem is, only problem is, I've been running into more trouble than I expected. Whoa, okay. but who cares about that? Lovely to see you again. Jaha, nu sticker hon igen. Ew, not another smooch. Who do you think you are, you total floozy? The precious crystal star you're looking for is near the bottom of this tree. Good luck finding it before the others. Take care, my handsome stash superstar. Let's get together again soon. Alright, alright. I can't believe that girl. Ugh, I can't stand her. Vänta, hade vi Gumbella som våran partner innan? Jag vet inte. Ugh, my aching, hey you. You're the dirtbag who hit me from behind, aren't you? Yeah, real fair, you scum. You fight dirty and you get dirty. And I'll be doing the dirting. Oh shit, nu ska vi fighta en till snubbe här. Men ja, han är ju själv liksom, så jag menar, vad ska han göra? Jag vet inte. Jag tycker vi switchar till Gumbella, men ändrade de partner åt oss automatiskt nyss? Det känns lite sån där, för jag tror att jag hade Flurry. Men nu har vi Gumbella helt plötsligt. Jag kan ha fel dock, det kan vara, jag kanske hade Gumbella, men det känns som att de ändrade det här kanske bara för cutscenen. Oh, you got a red key. A key that opens the red cell door. Nice. Det är ju trevligt, men kan vi, ja, lite coins. Nice, nice. Kan vi öppna någon kista här kanske? Här typ. Vi ska se vad som finns här. Oh, you got an ultra shroom. A feel great mushroom replenishes 50 HP. Woo! 50 HP alltså, shit. Det är ju det är mer än vad vi har typ. Så jag menar, ja, jag vet inte vad vi ska lämna. Vi kan, ja, in i kupan. Jag menar, hur ofta kommer man till ett in? Det är väl bättre att ha en ultra shroom i så fall. Men det ser lite ut som att det kan vara någonting typ där. Ska vi ändra till flurry då och blåsa eller? Nej, vi har typ inte behövt blåsa någonstans alls egentligen. Eller så har vi behövt det, men så har jag inte sett det typ kanske. Så kan det ju vara. Men det känns som att vi inte har kunnat göra det riktigt. Ja, nu har vi ju en nyckel i alla fall. Till den röda celldörren. Ja, just det, denna ja. Okej, okay. Då använder vi den. Så ska vi se om vi kan rädda den här snubben eller tjejen. Ja, det var väl en tant. Elder, we're back. We're here to rescue you. Ja, det är vi. Foolish child! Punio, sit down this instant and keep your mouth shut. Huh? What? Why? What did I do? Listen, Elder, I don't know why you're mad, but we came here to help you. Stop your mumbling, you, and you mind your elders, you whelp.
How could you abandon your poor sister and run off like that? Absolutely shameful. But Elder, I just went to find help. To help rescue you. Oh, stop with the whining. You never interrupt an elder mid-lecture. Never. You wonder why the other punies call you a doofus sometimes. That's why. And your time to be a doofus is over, because you have to lead our puny tribe one day. That day is not far off, and that is why you need to listen. Now, first of all... Men vadå, vi räddade ju dig. Several hours later, okay. Ja, nu har de samlat här. Or else, you got that? From now on, you've got to get your act together, punio. Yes, elder. Yes, I understand. Bah! Only answer once. But say, by the way, why are you here anyway? I was just telling you, we came to rescue everyone. We started with you, Elder. Oh, is that so? Well, good. In that case, get me out of here already. Criminy! This cell is cold, which isn't good for the old back. And there's this damp stench. Okej, så nu är hon... Ja, jag vet inte, men... Ah, ja. Well, there she goes. Enough standing around. De har somnat där borta, så ja, vi får se hur det går. Just you wait, Petuni. I'll be right back for you. Ja, ah. Okay, big brother. I'll be waiting. Vilket missförstånd, ja, ah, ja. Men, så ja, vad ska vi göra nu egentligen då? För hon stack ju nu typ. Elder alltså. Men vi ska väl bara följa efter henne, antar jag. Och kanske typ liksom hitta något... Oh! Det var ju kanske inte så bra. Eller? Eller hur kommer man upp tillbaka detta? Eller, ja, det var bara så, okej. Okay. Men vart ska vi gå egentligen då? För jag menar, jag vet inte, vi måste hitta en till nyckel någonstans. Men det är ju inte så himla lätt kanske. Vi kanske bara ska tillbaka typ ut. För hon sa väl att vi skulle leda henne ut, eller? Fast hon stack ju sen, så jag vet inte. Kan det vara att vi ska göra någonting här nu? Nej, vi har ju ingenting där. Vad är Punio nu då? Punio försvann. What? Oh, här var han. Whoa. Well, if it isn't Punio. You heard me. I can't say I expected you to manage to rescue the elder. I told you I could do it. Don't get a swelled head. This doesn't mean I'll accept you as our leader. And it definitely doesn't mean I completely trust that mustache guy either. For starters, you still haven't rescued the other punies yet. I'm not lifting an antenna to help until you do. You stubborn mule! Deplorable! How dare you talk like that, knowing what we're up against? We must stand together now. We must take back our tree. Don't you understand that? But Elder... Shut your trap, Puniper! And you mind me, you hear? And mind me, you hear? You'll help Mustachio here? What did you say your name was again? It was Marty, wasn't it? It's Mario. He's Mario. I mean, sheesh. He's only world famous. Come on. Yes, slimmer down, you. And everyone else, help Martio clear out of here. Clear out our tree. Oh, all right, Elder. Whatever you say. I'm not heartless or anything. To tell you the truth, I'm worried about Petuni too. And you're right, we have no choice. We must fight. Right, everybody? Yeah. There you go, my punies. That's the spirit. Oh, yeah. 10 punies joined your party. Whoa. Thanks, you guys. Så nu har vi 10 punies alltså. Say, if you have a moment, might I ask a question? We're looking for a lovely gem called a crystal star. Do you know of it? The crystal star, eh? Yes, perhaps. Hidden down at the bottom of this tree is a funny colored stone. But what do we do with it? Alright, guard it from evil and give it to a pure heart. That's what generations of elders have been taught. Might be the crystal star. Marty, or Martio, I'm thinking you better get it before those goons do. I don't quite see how just yet, but I bet it's connected to us getting our tree back. You got all that, Martio? Crystal star, bottom part of the tree. Go to it. All right. Det får vi väl göra då. Oh, hold your horses. I forgot something. Before you can get the crystal star, you must save all of the captured punies. Yep, you'll never get to that gem without the help of the punies. Not a chance. So here, you'd better take this. It's the puny orb. It's a symbol of our leader. Whoa. Okay. Oh, jag tror jag vet vad jag ska göra med den.
If you place this in the pedestals you see around the tree, the punis will gather. Just remember to take the orb with you when you're done using it. Because, well, if you don't, everyone will just kind of hang out and stare at the orb. Alright. You got a puny orb, the emblem of a puny leader given to you by the elder. Okay. Alright guys, let's go rescue everybody. Det får vi väl göra då, så nu har vi 11 punis. Oh, and one more thing. Oh, herregud, okej, okay, en grej till. Då ska vi se. So sorry, so sorry. I've been awfully forgetful as of late. Mm, det har du. Now then, where was I? Oh, right, on your way to the crystal star. If you lose any of the punis and have a hard time finding them, just come see me. What I'll do is, I'll give a whistle to call them back here. You got all that? Okej, okay, intressant. Det här känns lite som Pikmin just nu typ. För jag har ju massa små snubbar med mig liksom. Vi kanske ska ta och faktiskt avsluta nu känns det som. För jag har spelat in ganska länge nu. Men vi kan ju ta och säga vad här. Det blir ju ganska lagom faktiskt. Men ja, i nästa avsnitt då så ska vi väl ja, gå upp här och ja, rädda resten av alla punis då. Bakom den där blåa cellen då. Eller i den blåa cellen. Så ja, tack så mycket för att ni kollat. Om ni gillade videon så det var en like. Så ses vi nästa avsnitt. Så ja, hej då!